Match på Fredriksskans mellan Kalmar FF och Gais inför 3386 åskådare. Solen sken över Småland och Kalmar denna lördags eftermiddag. Fast lagom till matchstart så mumnade det på, men det var solsken i Kalmars spel och en flygande start 1-0 redan där i den sjätte minuten. Sobralense, ett fint ryck på högerkanten och sen en fin nick av Abiola Dauda, hans fjärde för säsongen. Men det är ju en härlig tempoväxling där av Sobralense som bäddar för Kalmars ledningsmål. Och småledningarna styrde och ställde i spelet under första halvlek och har fått en ganska bra formtopp så här nu på höstkanten. Återigen ett inlägg från högerkanten och så är det Sobralense som tar tillvara på returen och får till ett lurigt skott. Fin parad där Dimitar Jankilovski i Gais-målet och då hade vi hunnit fram till den 29:e matchminuten. Så här långt inga Gais-möjligheter. Man fick mest försvara sig under första halvlek här. Men en frispark i 35:e minuten ska bädda för Tommy Lysén som får till ett riktigt hårt skott strax över. 1-0 till Kalmar inför den andra halvleken och den blev den första lik. Kalmar det något bättre laget och här ytterligare då ett läge från högerkanten och så en nick Ricardo Santos och en riktigt kvalificerad räddning av Dimitar Jankilovski detta i den 55:e minuten. Det var på högerkanten som Kalmar kom igenom och skapade mest under den här matchen. Och här har vi då förspelet till 2-0 målet. Och det är ett riktigt fint sologenombrott. Abiola Dauda tar ju tillvara på den där möjligheten på egen hand. Avancerar framåt och får till ett studsigt lurigt skott och hans femte för säsongen. Och andra i den här matchen. 2-0 till Kalmar i 17:e minuten. Och det såg allt mer ut som en säker trepoängare. Och så då 6 minuter senare skulle ett 3-0 mål också följa. Och bollen fram till Erik Israelsson. Och den letar sig in ungefär på samma ställe som 2-0 målet. Dimitar Jankilovski inte riktigt med där. Erik Israelsson får till en också han studsigt och lurigt skott. Hans andra för säsongen 3-0 till Kalmar då med knappa kvarten kvar och det var naturligtvis avgjort på Fredriksskans. Men Gais skulle skrapa ihop några chanser mot slutet. I 85:e minuten till en början så skulle Joel Johansson få ett fint läge för en reducering. Det är Mervan Celik där som forcerar in i Kalmars straffområde och sen då bollen till Joel Johansson men ett riktigt Berisha. Fin räddning. Berisha som allt mer framstår som Kalmars första målvakt då före Petter Vasto. Men Berisha ska sträcka vapen då i matchens absolut sista stopptidssekunder och det är Celik som får till ett jätteskott och den där var han chanslös på. 3-1 reducerat i 93:e minuten. Mervan Celiks tredje för säsongen. 3-1 Kalmar Gais. Smålänningarna uppe på 31 poäng i tabellen. Gais nere i den intensiva bottenkampen med sina 25.